hade en vårdsituation på det vårdboende där jag jobbade innan, där vi hade en vårdtagare som började kräka omotiverat. Och att försöka lösa mysteriet, varför kräker denne patienten, vi kan kalla honom Kaj. Varför kräker han? Vad har det att göra med? Är det hans sjukdom? Är han förstoppad? Är det något han inte tåler? Var en jättestor utmaning, därför Kaj hade minnesvigt. Så när vi frågade Kaj, har du varit på toaletten idag? Så kom han inte ihåg. Och han kom definitivt inte ihåg, om han hade bajsat. Och då blir det ett pussel för oss som vårdpersonal att försöka reda ut, varför kräker Kaj. Vi försökte på många olika sätt att se om vi på något sätt kunde monitorera hans toalett. Vi får ju inte lov att övervaka bara sådär. Vi lade papper i toalettstolen så vi kunde se, om han hade varit på toaletten. Vi hade en flapp liggande på toalettsitsen, så när han lyfte sitsen så kunde vi se, så var flappen borta. Vi gjorde många olika saker för att försöka se, om vi kunde klura ut, om han hade varit på toaletten. Och det kunde vi inte. Och så föddes detta egentligen som ett skämt, för vi hade på Fullriggaren, där jag jobbade innan, en toalett som kunde utföra nedre hygien i samband med toalettbesök. Och då var jag så frustrerad, så det enda jag säger, det är, här har vi toaletter som kan tolka folk. Varför har vi inte en toalett som registrerar bajs? Och det var ju ment som ett skämt. Men min chef tyckte, att det var en väldigt bra idé. Så det är bara rakt av. Så hon sa, jamen Helle, gå till innovation omedelbart. Och jag skrattade ju bara åt henne, för jag är bäst på golvet. Jag är inte en sån som tänker. Men hon insisterade, och jag tog kontakt till innovation. Och de nappade på idén och tyckte det var jättebra. Så innovation ställde upp med en handledare till mig, och då kunde processen börja, som ju handlar om att omvärldsbevaka. För finns der redan en toalett som registrerar bajs, så ska man ju inte lägga krut på det, för det handlar också om pengar. Men jag kom igenom processen, hittade ingenting som jag kunde använda mig av. För när man jobbar med folk med minnesvigt, kognitiv svigt, demenssjukdom, der är en ting säkert, att ting och saker ska vara som de brukar vara. Så det jag behövde var en osynlig lösning. En mojäng som sitter på en toalett kommer att bli borta. Precis som vi kan ha svårt ved at hålla koll på larmknappar och hörapparater. Glasögon blir också borta hos den som har ett svagt minne. Så en osynlig lösning var det som var målet. Och där hittade jag ingenting när jag tittade runt i världen. Och då tyckte innovation, att så kan vi satsa på det. Och innovationsavdelningen i Helsingborg Stort förmedlade kontakten ner till Easy Solution, en firma som ligger nere i hamnen här i Helsingborg, som då tog emot mig, och vi bollade lite tankar om hur det skulle se ut. Och de blev då engagerade till att ta projekten. Jag fick pratat mig till en sum pengar, så vi kunde sätta igång. Och idag, 3,5 år senare, så är vi här, hvor toalettsitsen faktisk håller på att skulle gå ut i den riktiga värld. Jag känner mig väldigt stolt. Jag är väldigt stolt över att här sitter man och skämtar, och så blir det taget på allvar. Och att det är någon som kan se nyttan av den tanke. Att träffa rätt i tiden, för jag hade turen att jag träffade rätt i tiden. Man stod inför ett innovationsår i Helsingborg 2022, så man hade avsatt pengar till innovationsprojekter. Som jag sa till dig vid något tillfälle, så för 10 år sedan är jag inte säker på att det hade gått igenom. För där var vi inte där. Men nu är vi där, hvor man förstår tekniken, och man förstår vigtigheden av basal omvårdnaden. Så ja.
Vi skal anvende råder, som Mathias, som jo er en af væggerne på Easy Solution. Og det første, jeg tænkte, det var jo en Febs-råder. Og jeg så for mig en sådan jättestor råder. Jeg havde ingen ordning om, at en råder kunne ligge på mindre end min lillefingernorgel. Så at forstå, at der er så mycket teknik, jeg er fuldstændig teknisk ukunnig, at forstå, at der er teknik, som er så småt, og endda kan være så sager i anvending, det var en stor overraskning. Jeg tror ikke, at den enkelte vårdtager kommer ikke at kende en skillnad, i og med, at den jo i første hand er rigtet til folk med demenssygdom. De kommer ikke at vide om, at der er noget, som registrerer, om de har bejset eller ikke. Frem for alt, om de ikke har. Det kommer de ikke at have nogen ordning om. Men som vårdpersonal bliver det skønt at skulle slutte i sig. Har Kaj bejset i dag, ja eller nej, så er det bare at gå ind og klikke sig ind på det elektroniske svar, som der er koblet til Sensit. Og da kan man se resultatet. For det, som proverne jo har vist, når de har testet frem Sensit, det er jo træfsikkerheden. Og nogle af de første resultaterne, som kom ud, viste jo ret snabbt en træfsikkerhed på mere end 90%. Og det er jo jättebra. Og det betyder, at vi som vårdpersonal faktisk kan lete på den toiletsits, som fik en signal om, at nu har der ikke været bajs i toiletten på flere dage. Det kommer at underlætte det for os på så sæt, at vi kan sætte dig ind i lagom god tid, i stedet for at skulle gisse og kanskje overmedicinere eller undermedicinere, så folk bliver forstoppet. Vårdtageren, som jo ikke ved om dette, slipper jo, men det kommer de nok ikke ihåg. Men de slipper jo for processen over at få for mycket tarmreglerende middel og blive forløser i magen og kanskje bejser på sig. Så nej, det kommer at gøre jättestor nytte, det er jeg helt overtygget om. Altså, der er jo hele ældrevården, og der tænker jeg også, at det skulle kunne installeres i private hjem, hvor hemsjukvården kommer. Det behøver ikke enbart at være på et vårdboende. Jeg tænker, at det skulle kunne gå ind i et privat hjem også. Så tænker jeg barnomsorgen. Jeg pratede med en førskolelærer for et tog siden, og hun sagde, wow, det skulle vi have også. For even om de hjælper til hos barnen, når barnen er på toiletten, så känns det ändå usikkert, når mamma kommer og frågar, har mit barn bajsat i dag, så var det ikke jeg, som hjælpte, og så ved jeg ikke. Ungdomspsykiatrien, tænker jeg, unge mennesker, som ikke rigtigt har koll på sine kropper, som ikke vil have koll på sine kropper, derfor de jo er syge. Der tænker jeg, at de skulle også kunne have en nytte af det. Vældigt mange steder, ja. Skoler. Det bare kaster sig ud i det, tænker jeg. Jeg tænker så her, det som er vigtigt at vide, og jeg vidste faktisk ikke, at der var en innovationsafdeling, som kunne stille en handleder til mig, at jeg kunne have en, som jeg kunne få hjælp af. For jeg er sygeplejerske. Jeg ved ingenting om projekter, jeg ved ingenting om teknik, jeg ved ingenting om, hur man gør sådan grejer. Og der fik jeg jo hjælp, den hjælp, som jeg behøvede for at kunne løfte min idé og bare holde mig til den, og ikke have noget at gøre med alt det der andre økonomi og sådan. Det var jo handlederne, som styrte det, og det var ret så skønt. Så er der nogen, som slås med en idé, hør, kan vi gøre dette? Så tænker jeg, gå til din chef, gå til innovationsafdelingen, kolde op, om der er en innovationsafdeling i din stort. Det tænker jeg, der er de fleste stater i dag. Gå til dem, få den hjælp, du behøver. Det er bare at kaste sig ud i det. Det er et stort arbejde, men det er også roligt. Hvad var det første, jeg gjorde?
Først så var det jo en fornægelse. Det var jo det absolut første. Jamen, det var et skämt detta. Men sen så började jag prata om det med mine kollegaer, og alla som jobbar inom vården tänker jo, alt som kan hjälpa, alt som kan underlätta, er jo av godo. Så jeg har jo fået många glada tilråb, heja, go for it, av mine arbejdskammerater, både sköterskor, chefer, undersköterskor, rehabdelen. Alla tycker jo, det er jättespännande, så det er roligt, det er jätteroligt. Så hvad var det første, jeg gjorde? Klackarna i tåget.